Professorn, vi har ett problem. Sedan kommer vi tillsammans som en enad renrasig art att styra över hela världen. Vi måste göra någonting åt saken, professorn. Vi måste samla ihop en trupp och en stark allians som har en sak gemensam. Petri Anna. Vi måste slå tillbaka mot borgens onda krafter som hotar att förstöra vår sanna skolanda. Vi måste slå tillbaka och stå upp mot deras galenskaper och rädda mänskligheten. Är ni med mig? Ja! Tillsammans kan vi klara det.